Efteråt kan man bara mekaniskt rekonstruera besök. Det var idag eller förra veckan.
det känns som att man sitter slash. Men att bada en gång i veckan betyder att tiden hoppas på. Sex slash återhämtkomma. Grammatik, meningsutbyte. Känns som att huvudet exploderar. Känns som att skallen har börjat spricka. Tiden och rummet sammanbundna. Känns som att man ska ta första. Känns som att man har hoppet. När man befinner sig i rummet fina spelar man vacklar. Efteråt fruktansvärd eufori bland man har. Känner pissar själen ur kroppen komma som om man redan hållit ett stäckte. Akustiska skillnaden mellan dag och natt. Känslan av att tiden är under. Huvudet exploderar, känslan av att jag vet inte bara spricka. Vi sitter och ligger med fläst och begär känslan av att hjärnan utvidgas. Känslan av att hjärnan utvidgas. Känslan av att hjärnan brinner ner i en vecka. Känslan av att huvudet är bra.